Audacity är ett väldigt användbart program för att spela in och redigera ljud. Om du ska ladda hem Audacity så rekommenderar jag att du gör det från Audacitys egen officiella sida så att du får den nyaste versionen. Och en liten bit ner så väljer du Download och sen får du välja vilken typ av dator du har och ladda hem rätt fil för din dator. När du har installerat och öppnat Audacity så ser det ut så här. Här uppe behöver du kontrollera att du har rätt mikrofonval ifall du har flera mikrofoner i datorn. Och här kan du kontrollera din inspelningsvolym genom att dra i den här slidern. Och sen är det bara att klicka på den röda knappen för att börja spela in. Närhet är det första ord jag tänker på när jag tänker på Högskolan Kristianstad. Som du såg stoppade jag inspelningen genom att trycka på den här fyrkanten. Det finns väldigt mycket som går att göra för att redigera ljudet i Audacity och nu ska jag bara visa en liten smart grej. Jag började ju inte prata direkt och då ser jag här att det är tyst ganska länge i början på mitt ljudklipp. Då kan jag markera det här tysta genom att klicka och dra tvärs över det tysta och sen klicka på saxen för att ta bort det. Jag gör likadant till slutet, jag klickar och drar och så trycker jag på saxen för att ta bort det tysta. När du ska spara i Audacity så finns det egentligen två olika sätt att spara på. Det ena sättet är att välja att spara projekt. Och spara projekt det gör du ifall du vill fortsätta jobba med ditt ljud. Redigera det mer en annan dag. Men om ljudet är färdigt och ska användas så ska du istället välja att du vill exportera. Och jag rekommenderar att du väljer att exportera som MP3. Du skriver in vad ljudet ska heta och väljer var någonstans på datorn du vill spara det. Och sen kan du också välja en kvalitet och standardkvaliteten går jättebra. Och sen klickar du på spara. Eftersom jag valde MP3 så går det också att fylla i olika värden här. Om du vill så kan du fylla i de här rutorna, men det går lika bra att hoppa över dem och bara klicka på OK. Och där är mitt inspelade ljud färdigt.